Og det gir meg påskudd for det første til å ønske deg en riktig god helg, men også en god reise med sandskøyter. Jeg synes da at det litt løye å vite at dette her da slutt nå når jeg slutter. Jeg trengte da at det var noe, ja, sånn eller... Jeg har noen mange døtre som har funnet seg noe. Jeg tenkte ikke at de kunne noe peke, men du vet, det er ikke så kjekt. Det mye kjekkere å få komme hjem når klokka fem og begynne når klokka åtte. Singel og sand har vært levebrød til Åge Møster i 44 år. Og for heimbygda Stamnes har sandfarten på fjordene rundt Osterøy vært hovednæringen i 120 år. Med MS Mo går en epoke mot slutten. Hun nemlig den siste av de små sandskøytene i for Stamnes. I dag tøffer hun sin faste rute mellom Modalen og Arna. Trafikk ut Mostrømmen. Trafikk ut Mostrømmen. Mostrømmen, han... är smal. Och i alla fall så nyttar det inte att passera två stora båtar i den strömmen. Förr i tiden var det minst 25 sandsköter på Stamnes. Och när de skulle på lasting och morgonen så var det i fel kappköring. För det var konsten att komma först in på lasteplatsen. Då måste du köra lägga båten under en kaj. Med utstickar på och bilarna, lastbilarna, de kom och tippa lasse i rummet till. Och då var det när du skulle till att lasta två sorter då, så var det till att lampa med skuffel till du kände blodsmak i munnen och trimma i en hand och så i hinnan. Suttan vi surli och suttan dutta surli och suttan vi surli och lei. Det hände att det var skickliga lei. Men du vet, vad arbete du har så vart du lei. Du tänker gärna att nu vill jag sluta med det här. Men vad ska du börja med? Du är så pass upp i år och så är det inte någon som vill ha en slik gamling i arbete som jag. Så fyra med motoren med och lägger ifrån land. Spela helt och länge då. Sitt med styret så följ mig in som så täcker jag inte på ett spel. Nu har det varit i år, men inte nu när knapparna sätter sig fast. Jag får inte. Jag bara bläs ut och in. Släcker då. Idag är det fredag och vi är på väg hem. Det ska vara gott att få komma hem och få bada och få snacka med barnabarn och kono och sätta sig i soffan och se på fjärrsyn. Lite längre så börjar jag med ögonen och detta då. Så är det god natt och god helg.